Idag så känner man att man kanske inte är under 30 längre, utan att man har passerat det sträcket för ett tag sedan. Men det är skönt att det är ganska långt kvar tills nästa match, så att man hinner rehabba och få kroppen i bra form igen inför nästa match. Ja, du var ju tillbaks från skada då till Malmö-matchen. Hur reagerar kroppen då efter matchen, tycker du? Efter matchen så var det väl mycket stelhet och så. Det kanske inte har blivit riktigt så mycket sömn man behöver för att återhämta sig så bra som möjligt heller, så att det är väl kanske lite det också. Men om man ser till det hela så min skada reagerade ingenting på att jag spelade så mycket som jag gjorde. Och det kändes okej under matchen alltså? Absolut, det gjorde du. Så ett uppehåll nu, det du välkomnar det man tror då? Absolut. För min del så var det helt perfekt, och kanske lite för laget också, att vi kanske inte har spelat den absolut bästa fotbollen på slutet och kanske inte sett trötta ut direkt, men vi behöver lite tid och snacka ihop oss och jobba på lite grejer. Bangura. Och Vilan kommer inte riktigt upp, och då är Ishizaki! Stefan Ishizaki, 2-1 AIK! Hur var det annars då att komma tillbaka och spela matchen mot Malmö och så göra ett sånt viktigt mål som du gjorde? Det är jättekul. Alltså det viktigaste är att vi vinner fotbollsmatcher. Såklart sen så vill vi göra det på så snyggt sätt som möjligt. Men vi mötte ett väldigt bra lag, och få gå därifrån med 3 poäng. Det är det som är det viktiga. Och nu så är vi bara någon poäng bakom serieledarna. Så att vi har fortfarande chansen. Mm. Ja, hur tänker du där då? Man kan ju räkna och spekulera lite hur som helst här nu. Men faktum är att Norrköping ändå har ju egna händer. Men vad tänker du om era chanser? Jag skulle vilja säga att de känns ganska små. Alltså jag tycker IFK Norrköping har spelat väldigt bra, och så jag har svårt att se att de ska tappa så mycket poäng. Du tror att de inte grejer alltså? Jag säger inte att de grejer. Jag hoppas ju självklart på att vi vinner det, men jag säger bara att de ser starka ut. Men jag får hoppas på mina gamla kompisar på att de gör ett jobb här nu nästa vecka. Mm. Vad ser du någonting som talar för att ni skulle ta det till slut? Var är det Norrköping kan falla, tror du? Jag har ingen aning. Jag försöker faktiskt inte fokusera så mycket på Norrköping. Jag tänker att de ser starka ut, och att vi förmodligen kommer behöva 9 poäng för att kunna vinna det. Och det ser väldigt svårt ut för vår del. Vi har ett tufft schema kvar, men alltså, det enda som vi behöver göra det är att vara bättre än det laget vi möter för dagen och göra fler mål. Fotboll är ganska enkelt på det sättet, men det ska göras också. Och vi ska ha lite tur med skador, och vi ska ha tur med lite avstängningar och sånt, så att vi kan ställa vårt starkaste lag på benen. Och sen så gäller det att, om det nu skulle bli avstängningar och skador, att de precis bakom kliver in och fyller ut de skorna ordentligt. För att det är så, slutet på en säsong, truppen börjar bli trött, spelare börjar bli trötta. Det är många som har spelat i stort sett varenda minut det här året, och det kan vara tufft och påfrestande. Men vi har många unga och lovande spelare bakom här som kanske får visa framfötterna nu på slutet, och vi vet att de har en väldigt stor kapacitet. Du som har varit med ett tag då, ett SM-guld här nu med AIK, vad skulle det betyda för dig, för karriären och så vidare? Otroligt mycket. Alltså, ju äldre man blir, desto viktigare blir det att vinna saker, känner jag. Tidigt i min karriär, då var det självklart att man ville vinna också, men att jag tänkte väldigt mycket på varje dag i träningen hur min fotbollsutveckling skulle gå. Nu för tiden då är det mer kanske att man håller kroppen i schakt, och det kanske inte är någon spikrak utveckling längre, även om jag tycker att jag kanske blir smartare fotbollsspelare för varje år, så är det mer viktigt att kanske hålla kroppen i bra trim. Men som sagt, när man blir äldre och man börjar se slutet på karriären, så det blir allt mer viktigt att vinna saker.